kristna skolan. En person som ändrar din ton. För snabba och precis. Restaurang Färgeriet i Borås, en vanlig onsdag kväll. Sex gånger om året, mediabar, där reklamfolk, marknadsförare, företagare och andra intressenter träffas, minglar, skapar affärer och lyssnar på lite föredrag. Och Janne Wolf, en av de ansvariga för verksamheten i mediabaren, säger så här om syftet. Ja, det är att vi upplevde att det fanns väldigt lite utrymme för människor som jobbar med den kreativa klassen i Sjuhärad, kan man säga. Jag har hållit på i ett år ungefär. Hur har det utvecklat sig idag, mediabaren? Jag tycker det utvecklas väldigt bra. Det började otroligt högt med att vi skickade ut en inbjudan och på en gång så blev det drygt 200 anmälningar, vilket är väldigt, väldigt sällsynt i sådana här sammanhang. Jag upplever att boråsare och sjuhäringar är lite restriktiva med att säga ja till saker på en gång. Men här gick det väldigt snabbt och idag är vi drygt 400 medlemmar. Här idag är ungefär 60 personer tror jag som minglar runt. Och om en liten stund så kommer en hemlig gäst. Men du, Borås är ju en riktig sån stad med massor av reklambyråer och ett högt... Man tycker i Sverige att det görs väldigt mycket bra saker härifrån. Det måste väl finnas en grogrund för att man ska ha en plattform att kunna prata till under otvungna former. Ja, det tror jag absolut. Jag har haft ganska många samtal med många byråer. Framförallt efter att vi startade mediabaren, som tycker att det är otroligt bra. Man vill träffas mer och kunna hitta nya tankar, nya idéer och kanske nya tekniska utvecklingar eller möjligheter att samarbeta på ett annat sätt än man gjort tidigare. Tror du det avgörs några affärer där nere då? Ja, det tror jag faktiskt. Och det upptäckte alldeles nyss att det är några på gång här nu. Christer Olausson, du har hållit på i massor av år inom reklambranschen i Borås. Har det saknats en sån här plattform att kunna träffas då och då? Det har det definitivt gjort. Det fanns för någonting som heter MIB, marknadsföreningen Borås, för 15-20 år sedan. Nu tar man upp det här temat igen. Jag tycker det är väldigt bra på ett lite mer avslappnat, positivt sätt. Hur kommer det sig att Borås är så framstående när det gäller reklamen? Är det tekoindustrin eller är det postorden som har gjort det här? Ja, det är väl kreativa människor. Borås har ju väldigt mycket entreprenörsanda och annat, så att jag tror det är mycket mer där. Plus att vi har en mycket mindre företag, vilket kräver också en annan typ av bransch i Borås. Ger dig det någonting att träffa kollegor här en gång i månaden ungefär? Absolut. Alltid kul att köta lite grann och diskutera och prata. Ta ett glas vin och trevligt. Torbjörn Kinn, du har hållit på i en hel del år också med reklam och marknadsföring. Varför går du till ett sånt här ställe? Ja, det är ju bra vin och snittar. Så enkelt är det. Nej, men man träffar ju mycket folk. Mycket mediafolk och trevliga människor. Har det någon betydelse att man kör sånt här eller? Ja, det tror jag. Absolut. Jag menar, Borås behöver det. Jag menar, mediebaren har ju funnits i Stockholm och Göteborg och Malmö, men nu finns det även i Borås. Så det är väldigt positivt för stan, tror jag. Hur är Borås idag som reklamstad och marknadsstad? Ja, det är ju många byråer, är det ju. Så det, vad man säga, händer mycket och det finns ju en som jag var med och startade som heter Mecca som vinner mycket priser. Så att det finns en grogrund, tror jag. Du jobbar ju med Idénväl som var Lars Gustav Andersson, en av de stora guren i stan. Har det kommit mycket folk som har gått vidare sen i branschen från Borås reklamvärld? Ja, det är väl lite problemet. Det finns inga reklamskolor i Borås. Det är en brist tror jag någonstans. Att ska man utbilda sig så får man åka härifrån. Det borde finnas någon typ av reklamskola i Borås, känns det som. För när man utbildar sig i Göteborg så är det lätt att man åker tillbaka till Göteborg tror jag. Det finns ju många företag i Borås någonstans och många duktiga kreatörer, men de måste ju stanna i Borås.
Det är, ju... Men det är väl en bra idé att berätta det för högskolan? Ja, det tror jag. Det... Fortsätt ju att mingla med lite vin. Bojen Josefsson, det började med pappa, det började med Josefssons postorder, det har fortsatt med fastighetsaffärer och nu är du plötsligt krögare på färgeriet. Hur kommer det sig? Just, det kommer sig av att jag är lite nyfiken på att testa lite grann vad jag är kapabel till att göra. Så att egentligen var det så att jag köpte fastigheten för 1,5 år sedan av familjen Bergman. Och de drev ju restaurangen då och då fick jag möjligheten att ta över detta. Och har tagit chansen och nu jobbar vi vidare med detta och det känns spännande och bra. Vad kan det betyda för färgeriet som krog att stadens hela elit av marknadsförare och reklamfolk träffas någon gång i månaden här? Ja, egentligen är det så att vi har ju en kultur här i stan där vi går ut och äter antingen som goda vänner eller också som företag. Och det är klart, som företagare så är det bra att få hit alla dem. Men även... Alltså, den sociala biten som vi har och gå ut och träffas och äta ihop med glada vännerslag, den tror jag vi kan bli lite bättre på här i stan. Och därför har vi gjort en meny som är lite plockmeny som är lite enklare. Man kan, inte enklare, det är fel uttryck, men man kan betala kanske någonstans runt 50 kronor och så ta ett glas vin till det och så bara sitta och kunna njuta tillsammans. En hel kväll kanske. Då. Jag ser inte bara reklamfolk, är det folk som jobbar med helt andra professioner. Vilka är välkomna? Här är alla välkomna, givetvis är det så. Vi, från början har ju den här restaurangen fått lite grann att det är typ en företagarrestaurang och så vill inte jag säga att det är. Utan alla som gillar mat och vin och öl är hjärtligt välkomna. Det är ju det som är lite njutningen i livet på något sätt ändå. Och alla som gillar mat och lagar mat. Är det roligare att driva som krögare en restaurang än att hålla på och köpa fastigheter? Ja, det är olika saker givetvis. Alltså, vilket är roligast? Ja, det är lika roligt båda två, ska jag säga. Så är det. Varmt välkomna till årets första mediebar allihopa. Vi som har arrangerat detta är TV4, Färgeriet, plus 33. Och personligen heter jag Jenny Wolf som representerar Jenko. Och vi har äran att idag bjuda på en hemlig gäst som är en framträdande person, en person att lägga på minnet som har vänt upp och ner på tapetbranschen kan man säga. Som ska berätta om dåtid och framtid. Varmt välkommen Irene Dimmerskär. Vad vill du ha mig? Ja, stå här. Oj då, vad trevligt att se så många här och jättekul att få bli inbjuden och få prata om min passion som är tapeter. Och jag hoppas att fler ska dela den med mig. Efter ikväll i alla fall. Hur många här har tapeter hemma? Aj, aj, aj. Det var inte så många. Det måste bli fler i alla fall. Är det någon av er som har digitaltryckta tapeter då? En? Nej, det var tur att jag kom ikväll så att vi kunde lösa det här. Jag är här för att berätta lite mer om digitaltryckta tapeter som är min specifika passion. Men även om tapeter i allmänhet. Tapetbranschen är en väldigt traditionell bransch. Man gör saker och ting på samma sätt sedan 1800-talet. Limtryck är någon speciell teknik och blocktryck. Och man gör faktiskt fortfarande så än idag. En person som ändrar din ton. Jag vill säga att du är snabba och precis.